Ja, hej och varmt välkomna till Moderna Museet. Warmly welcome to Moderna Museet. My name is Camilla Karlberg och jag är Head of Public Programs här. Kvällens panelsamtal med titeln Me Too, institutionernas ansvar, syftar till att göra cheferna för ett större antal konstinstitutioner tillgängliga för era frågor. Vi har också bjudit in 4 konstnärer speciellt. De sitter här längst fram och de är inbjudna för att ställa särskilt förberedda frågor till panelen. Institutionerna kommer kanske inte att ha svar på allt direkt, men det viktiga är att vi alla ser och erkänner de övergrepp som så många har vittnat om och att vi nu pratar öppet om de här stora problemen. Tystnaden är bruten och ikväll välkomnar vi alla publikfrågor extra mycket. Det finns 4 mikrofonbärare här på båda sidor av gradängen och deras uppgift är att se till att ni hörs när ni ställer era frågor eller vill kommentera. Och det är bara här i auditoriet man kan ställa frågor, inte om man sitter i biografen. Ni som ställer frågor kommer inte att filmas. Men en ljudupptagning sker och om man inte vill ha ljudet från sin fråga sparat så kommer man till mig direkt efter panelsamtalet. And for our English-speaking guests, this panel discussion will be held in Swedish. However, questions put in English are also welcome. We encourage many questions from the audience tonight, since the whole point with this panel is to make heads of institutions available for questions around harassment and abuse of power in connection with art institutions. You will not be filmed when asking questions, but the sound is recorded, and if you don't want us to save the sound of your particular question, you should come to me directly after the panel. Jag lämnar strax över till kvällens moderator, Sofia Kurman. Först några praktiska detaljer. Vi avslutar klockan 20. Då sker utgången via huvudentrén på plan 4 och vänligen lämna museet så snart ni kan, för det är stängt i övrigt. Samtalet kommer att filmas och det läggs ut på Moderna Museets YouTube-kanal inom 1 till 2 veckor. Det kommer också att textas på engelska och läggs ut när det är klart. Men nu lämnar jag över till kvällens moderator Sofia Kurman, chefredaktör för KROs medlemstidning Konstnären. Varsågoda. Hej. Vi har mycket att prata om, därför att vi inte tidigare har pratat om det. I alla fall inte på det här sättet. Låt oss därför vara överens redan från början att det här är ett av många samtal som kommer hållas om hur konstvärlden ska se ut efter MeToo-revolutionen. Vi är här för att ett gäng konstnärer startade ett eget MeToo-upprop, inspirerade förstås av Tarana Burke, men också av uppropen från andra kulturområden och branscher. 2000 konstnärer och andra yrkesverksamma inom konstområdet samlades i en Facebookgrupp där vittnesmål om sexuella trakasserier, sexism och annat kränkande beteende i vår bransch samlades in och blev till ett upprop, Konstnärlig frihet, som skrevs under av 1625 kvinnor, trans- och icke-binära personer i konstbranschen och som publicerades på flera platser den 5 december. Ni som har delat med er av era erfarenheter och som har visat sin solidaritet genom att skriva under, som tillsammans har drivit den här frågan och sett till att den har hamnat högst upp på agendan på ett panelsamtal på Moderna Museet. Det är ni som är hjältarna och huvudpersonerna här. Några av er sitter på första raden och kommer att fungera som opponenter, eller jag föredrar expertkommentatorer. Och jag ska säga från början att ni representerar bara er själva. Ingen annan. Men ni har alla skrivit under uppropet och står för det som står där. Jag skulle vilja att ni ställer upp och visar vilka ni är när jag säger det. Paula Urbano,
som är konstnär, utbildad på Konstfack och Mian och intresserad av frågor som berör identitet i relation till migration och plats. Och det är Sonja Hedstrand, konstnär, skribent och lärare, utbildad på Kungliga Konsthögskolan och på Whitney Independent Study Program. Hon har en bakgrund i anarkistisk feminism och arbetar med konstnärliga perspektiv på samhällsfrågor och strukturer. Safir Vrba, konstnär som arbetar med tillgänglighet, feminism, antirasism och transfrågor. Och Shiva Anushirvani, konstnär och lärare samt forskare vid Kungliga Konsthögskolan. Och i sin forskning undersöker Shiva termen hopplöshet i relation till arbete och hur hopplöshet skapas i ett samhälle och vad är effekterna av det. Ja. Jag och säkert många med mig blir väldigt sugna på att veta mycket mer om era konstnärskap. Och det är ju just för att ni jobbar med de här frågorna som ni sitter här. Och jag kommer återkomma till er flera gånger under samtalet. Vår panel här på scenen är också initiativtagare och arrangörer av samtalet. Och ni har bjudit hit oss alla för att vi tillsammans ska prata om vilka möjligheter och vilket ansvar ni har för att skapa en konstbransch där konstnärlig frihet gäller alla och som inte tillåter maktmissbruk i form av exempelvis sexuella trakasserier, sexism eller annat kränkande beteende. Det är väldigt bra gjort av er. För MeToo är en brytpunkt, tror jag. Och de som inte hänger med och vill förändra, de kommer att falla. Kulturministern kom idag med ett åtgärdsprogram med 10 punkter som svar på MeToo. Så det här är ju verkligen en stor samhällsförändring. Och det glädjer säkert många med mig att våra viktigaste institutioner inser det. Och jag vet att ni väldigt gärna vill ha förslag och frågor från publiken. Och det kommer finnas jättemycket möjligheter till det i slutet av samtalet. I panelen sitter Ann-Sofie Noring, vicechef för Moderna Museet, och Daniel Bimbam, överintendent på Moderna Museet, Maria Lantz, rektor för Konstfack, Isabella Nilsson, ständig sekreterare för Konstakademin, och Sara Arrhenius, rektor för Kungliga Konsthögskolan. Och bredvid vår expertkommentatorpanel sitter Magdalena Malm från Statens konstråd och Anna Söderbäck från Konstnärsnämnden. Och de är också beredda att svara på frågor och komma med kommentarer för sånt som gäller deras områden. Eftersom vi har så mycket att prata om, ni märker det är många här, eller det är många som ska prata, så har jag inte bett var och en i panelen att förbereda några inledande anföranden. Men jag vill ändå ge er möjlighet att kort, med 3-5 ord, en mening, berätta hur ni kände och tänkte, hur ni tog emot uppropet konstnärlig frihet. Vi kan börja med dig, Ann-Sofie, och gå i den ordning ni sitter. Naturligtvis, som jag tror de flesta delar med mig, den känslan att det är mycket upprörande med alla vittnesmål vi har tagit del av. Och det bekräftar aningar man kan ha, vi kan ha, andra kan ha. Och också någon slags ilska, vi måste göra någonting åt det här. Det är de känslor jag har. Och sen är jag väldigt glad över att jag jobbar på ett museum där vi faktiskt har detta med att jobba med kvinnliga konstnärer som någonting, ett väldigt viktigt element i vår programverksamhet. Daniel? Ja, man kan bli chockad över våldsamheten och brutaliteten i rapporterna. Att de bekräftar mycket man vet, men de är så att säga våldsammare och värre än vad man tänker. Jag kan också säga att man direkt funderar på vad ska man göra åt det på en stor institution. Och jag slungas lite grann tillbaks. Jag var ändå rektor för en konsthögskola i 10 år. Och det betyder inte att det inte också gäller ett stort museum, det gör det absolut. Men jag tänker tillbaks på tiden som
professor och rektor för en skola där det handlar om så mycket informella möten. Vi kommer att prata massor om det sen. Maria Lantz. Ja, alltså det är ju otroligt många olika känslor som väcks av det här, tycker jag. Både ilska och sorg, men också glädje över att det händer. Men det som jag reagerade på, det var att det var som att en historieberättelse tog plats som ni skrev tillsammans och som bekräftade saker där vi också kunde faktiskt stötta varandra i den här historieskrivningen som tidigare kanske har varit vars och ens. Och det är liksom som ett verk, ett gemensamt verk, och det tycker jag är oerhört starkt i det här. Isabella. Äntligen, tänkte jag. Jag såg det som en möjlighet att diskutera makt och maktutövning, härskartekniker, inte bara genom sexuella trakasserier utan trakasserier på många olika sätt i olika instanser. Och jag vill verkligen tacka för det. Det har gjort ett starkt intryck, och dessutom så är det för mig ett väldigt stöd i ett arbete som jag ganska nyligen har börjat på Konstakademin som ständig sekreterare. Sara. Och som många sagt, sorg, vrede, tyvärr igenkänning. Sorgen över att det inte har hänt mera. Men också glädje att nu händer det, och också kraften i en helt ny politisk mobilisering. Det har varit fantastiskt. De flesta verkar vara överens att om vi ska få stopp på sexuella trakasserier och sexism så i konstbranschen och överallt annars så räcker det inte med några sparkade mediechefer eller uthängda kulturprofiler. Det måste ske strukturella förändringar. Om vi ser till konstvärlden, vilka övergripande strukturer är det egentligen vi pratar om? Vad är det i de här strukturerna som tillåter maktmissbruk av det slag som har kommit fram i uppropet Konstnärlig frihet? Vad tror du, Isabella? Jag tänker så här att på ett sätt är det en ledningsfråga. Det som man tillåter, det fortsätter. Och det måste vara nödvändighet vara en ledningsfråga, precis. Och det är också en rekryteringsfråga. Vem rekryterar chefen eller den som sitter i det hela? Och det är en viktig aspekt, tycker jag, för att rekryteringen är en väsentlig del i hur man ska få organisationer att fungera. Makt är ju ansvar. Det är en viktig del i det hela, och jag tänker att organisationskulturer, styrning, allt som leder till att skapa tydlighet och också rutiner för hur man arbetar. Det finns ju lagar och regler, diskrimineringslagar, allt möjligt som man kan använda sig av i det här. Men just att skapa någonting som också innebär delaktighet med den grupp som man arbetar med närmast, sina medarbetare. Det är ju ett sätt att få luft in och mångas åsikter och mångas kunskaper och erfarenheter. Och just att få in andras erfarenheter än de gängse tror jag, en nyckelfråga i det hela. Därför att de strukturerna som finns nu är ju uppbyggda av att erfarenhet letar samma erfarenhet i tillsättningar. Och det har jag sett många exempel på. Så det tänker jag väldigt mycket på i den här frågan. Mm. Vad säger du, Sara? En absolut avgörande, tror jag, är informella maktstrukturer. Att vi gör ganska mycket motstånd mot allt som är strukturerat och formaliserat. Och man vet att det gynnar ju alltid de som är maktlösa. När man inte vet vem som tar beslut eller varför. Och sen är det ju också att kriterierna för vad vi belönar och tycker är viktigt är ganska fluffiga. Och så måste det kanske vara i konstvärlden. Och därför så är det ju lättare att utöva informell makt och skapa osäkerhet och säga jag kommer hjälpa, det där är jätteviktigt, det där är dåligt. Så att informella maktstrukturer tror jag är en av de viktigaste anledningarna. Jag vet att Sonja Hedstrand, du tycker att det är viktigt att sätta det här i ett historiskt perspektiv. Så jag skulle vilja be dig göra det. Ja. Hörs jag? Mm-hmm. Okej, vi ska se om jag får ur med något. Det är så himla mycket känslor så att jag kanske bara kommer gråta. Är det okej?
Jag vill bara säga det först, liksom att alla ni, säkert jättemånga av er som sitter här idag, har varit med och varit så himla modiga och delat era berättelser, era vittnesmål i den här gruppen där det fanns 2000 personer och alla som inte ens hann komma med. Och jag är inte den enda som har gråtit under de här veckorna. Och för att det är så himla mycket känslor som kommer upp ur ens liv och alla andras berättelser som man får lyssna till, så kände jag att om jag ska kunna säga någonting nu så måste jag skriva ner det. Så nu ska jag läsa lite kort bara. Kära konstvärlden. Dagens samtida konstbegrepp har sin grund i den västerländska modernismen. Med dess manliga genikult som hyllade män som skapade mästerverk med inspiration från sina musor. Utsatta flickor ur lägre samhällsklasser som ofta levde i prostitution. Konstprofessorns auktoritet över sin elev går tillbaka till ett akademisystem grundat i 1600-talets Europa, vilket sig bygger vidare på medeltidens skrån, där en målare började som en lärling hos en mästare i unga år, och då snackar vi om män. Allra oftast om man inte råkar ha en pappa som ville stötta en, vilket Artemisia Gentileschi hade, så hon hade möjlighet att bli konstnär. Och när hon vid 19 års ålder år 1611 fick en privatlärare vid namn Agostino Tassi, så våldtog han henne. Fortfarande idag så bär vi på den här konsthistorien som är tung av sexistisk maktutövning. Där män i skydd av, kraft av sin påstådda genialitet, sin makt och sin status har utnyttjat och förgripit sig. Och då tänker jag bland annat på sådana företeelser som hur Edgar Degas och andra herrar fick komma in i omklädningsrummen på Kungliga Operan i Paris för att måla halvnakna tonårsflickor. Hur Paul Gauguin reste till Tahiti där han exotiserade och sexuellt utnyttjade minderåriga flickor som finns på de här målningarna som vi fortfarande beundrar idag. Det här är ett arv som vi bär med oss. Och i ett patriarkalt klassamhälle, det upprätthålls genom nätverk. Nätverk mellan män och nätverk mellan den övre medelklassen. Kulturlivet och konstvärlden är en privilegierad plats där det finns resurser, utrymme att uttrycka sig, möjlighet att förverkliga sina visioner, gestalta dem och finna en publik. Att få ett erkännande, att bli sedd som ett subjekt. Det är många som tävlar om en plats på den här scenen. Att få åtnjuta den här statusen och allt som det för med sig av ett gott liv och ett inflytande över det offentliga samtalet. Men vi tävlar inte på lika villkor. Vissa föds in i de här nätverken där kunskaperna finns om hur man ska navigera i det här systemet från början. Kontakterna kanske finns i familjen eller umgänget, skolan. Medan andra som föds in i underprivilegierade grupper, de utesluts. Det här nätverket är inte bara odemokratiskt, det konserverar även ett elitistiskt, kolonialt konstbegrepp som fortsätter att utesluta de som hålls tillbaka av intersektionella underordningar. Och det här strukturlöshetens tyranni som berördes av Sara här i början, som länge har rått i konstvärlden, och det kan jag vittna om från mina år på Kungliga Konsthögskolan bland annat. Den här vänskapskorruptionen, de informella hierarkier och den statusfixering som fortsätter att dominera trots den här diskussionen som har pågått så länge, och alla de kamper som tidigare generationers feminister har
utkämpat, så är det fortfarande så här som vi har sett i de här vittnesmålen. Och det här måste vi sätta stopp för. Så efter den här womansplaining-utläggningen så skulle jag vilja fråga Moderna Museet, nu när vi äntligen är här. Hur förhåller ni er till konsthistorien som jag precis har målat upp nu? Och hur problematiserar ni det här arvet? Mm. Tack Sonja, jag kan inte mer än skriva under på det. Och vi är ju då ett museum som omfattar 1900-talets och 2000-talets konst. Vad vi kan göra, vi kan säkert göra mycket, mycket mer. Och vi är verkligen lyhörda och vill lyssna till vad ni har att säga och andra har att säga. För det är ju så att vi är satt att jobba med ett museum som ju faktiskt svenska folket, så vi betalar skatt för att det ska finnas här. Och det har vi gjort genom många år. Det vi har gjort tillsammans, Daniel och jag tillsammans med teamet här, och jag ser några medarbetare här, det är ju faktiskt att visa på intressanta konstnärskap. Det är vårt redskap till det vi ämnar göra, och att förvärva verk, alltså samling och utställning, och så seminarier av det här slaget till exempel, att aktualisera intressanta frågor. Och jag hade aldrig bara tänka till lite innan Sofia skulle ställa frågor till oss. Men vad har vi egentligen gjort? Och vad fakta sådär? Ja, om man då bara radar upp kvinnliga konstnärer som vi har lyft fram under de här åren och försökt att se olika spektra i vår värld som vi lever idag, eller kanske en dåtid, eller kanske möjligtvis en framtid, och vrida lite på kanon. Så fick jag en någorlunda lång lista, och den överträffar i alla fall de manliga konstnärsnamnen, så jag bara rabblar upp dem. Har jag tid med det, Sofia? Kör. Jag kör. Marina Abramovic, Elisa Ahtila, Jel Bertana, Lolo Cherené, Moke Cherry, Karen Sitter, Siri Dykert, Marlene Dumas, Cecilia Edefalk, Marie-Louise Ekman, Annika Eriksson, Johanna Gustafsson Fürst, Isa Gensken, Sofia Hultén, Jacqueline de Jong, Mary Kelly, Hilmar Klint, Clara Lidén, Lilo Sano, Tala Madani, Alice Neal, Anna Ryggen, Lydia Papp, Nicky Sanfall, Doris Salcedo, Cindy Sherman, Elaine Sturtevant, Astrid Svangren, Tora Vega Holmström, och så glömde jag faktiskt Merich Algun Ringborg som vi alldeles nyligen har visat här, och Eva Lövdahl som jag själv har jobbat med, och Louise Nevelsson som faktiskt finns att se uppe i sal här just nu och pågår till och med en bit in i januari. Så det handlar om förvärven, det är ju det vår som är att skapa en historia av det som är samtiden, men det ska jag inte gå in på, utan jag vill bara säga det. Sen finns det andra saker att göra, och det blir vi lyssna till naturligtvis. Sara, du hade en kommentar. Det här är något jag funderar på väldigt mycket under hela den här MeToo. Det är att vi vet ju idag att det finns många kvinnliga konstnärer som är väldigt framstående. Vi vet att majoriteten av studenterna är kvinnor. Vi har kvinnliga professorer. Vi har kvinnliga chefer, ser vi här. Men ändå pågår det här. Det är det som är den otroligt svåra. Varför är det så? Och det jag upplever en väldigt, som också en besvikelse, där är min generations män. Vi trodde ju att det hade förändrats så mycket. Och det är nästan som att det pågår två parallella samtal som inte berör varandra med helt olika regler. Och MeToo har ju lite brutit igenom den här vallen. Men varför det här pågår parallellt, det tycker jag är svårt att svara. Men om det är en ledningsfråga som Isabella sa, och ni sitter kvinnor i ledningen, då bör ju ni också kunna svara på det. Vad tror du, Maria? Ja, alltså, jag tänker att det finns två strukturer som ni har varit inne på, den formella och den informella. Och jag tror att faktiskt att vi är ganska bra på att se det där formella och vikten av det, och att ha bra tankar kring jämställdhet, intersektionalitet. Vilka är vi, förlåt? Vi, kvinnor, kvinnliga chefer. Men sen, precis som Sara är inne på, så finns det också en bias, den som Sonja berättade, den här historien om att det ska härdas, det ska slås ut, man måste vara stark, man ska vara att konstlivet också då är svårt och inte för alla, utan bara någon slags darwinistisk överlevnadsberättelse. Och de här två berättelser med de bästa intentioner man har, så
tycks det som att den där andra berättelsen finns där också. Men jag vill ju verkligen att det ska förändras och att man ska... Alltså, det blir ju helt enkelt inte bra kvalitet om man inte är olika. Om man klumpar ihop alla så att alla gör samma och tillhör en, då sker det ju ingen utveckling. Så det är liksom egentligen en ren överlevnadssak, tycker jag, för alla institutioner. Att ta in olika röster, olika typer av uttryck. Vi kommer komma in på det lite senare också ordentligt. Daniel, vad säger du om det här med strukturer och vad kan man som chef göra för att antingen upprätthålla de här strukturerna eller försöka rasera dem? Är det något som... Det intresserar mig förstås. Man kan säga att det som är utmärkande för ett stort museum med 500 000 eller mer besökare per år och jättemycket media, det är ju inte bara hur vi umgås med varandra eller hur vi tar emot gäster eller hur vi jobbar tillsammans med konstnärer. Det har ju också att göra att så att säga vrida lite grann på själva idén om vad en konstnär kan vara. Och det har ju vi större möjligheter att göra än, tror jag, nästan någon annan. Därför att det är så kraftfullt att lyfta en stor konstnär. Det är roligt att höra hela den här listan av solo- eller enpersonsutställningar. För det har vi ju jobbat med, men det är fånigt att sitta och slå sig själv för bröstet. För det är ju uppenbart att det är inte det vi ska göra, utan tvärtom tänka vad är det vi ändå inte har gjort tillräckligt av. Det intressanta med att lyfta fram en Hilma af Klint eller något sånt där, det är ju inte bara att hon gjorde fantastiska visuella bilder, produkter, utan också att hon på något sätt vrider hela idén om vad en konstnär kan vara. En slags forskare eller någonting annat som inte är den här självklara, så lätt upprepade klichén om att en framgångsrik konstnär, det är någon manlig målare från Düsseldorf eller från New York eller någon smart konceptuell kille från Kalifornien. Det finns ju så klara bilder om hur det ska se ut. Men idén med alla de här, det är ju inte, man hamnar så lätt i trista kvoteringsidéer om hur många procent och sådär. Men det är ju där som är det kraftfulla som ett museum kan göra. Inte bara att visa massa olika idéer om vad en konstnär kan vara, utan att nyttja det för att vrida på själva idén om vad en konstnär kan vara. Det tror jag är en viktig sak som just vi kan göra. Jag vill gå in på skolorna. Konstskolorna. Jag har förstått efter att ha pratat, efter att dels ha läst vittnesmålen i själva uppropet, men också efter att ha pratat med någon av dem som organiserade uppropet, som har valt att vara anonyma, att en övervägande majoritet av vittnesmålen handlar om händelser som har skett på konstskolor, både förberedande och konsthögskolor. Och jag tänker att det är extremt graverande att en ung aspirerande konstnär som kanske aldrig har träffat en yrkesverksam konstnär förut eller aldrig har varit i ett professionellt konstliv eller mött det tidigare, att man råkar ut för de här sakerna. Jag tänker också att de här åren är ganska känsliga i en människas liv. Att det handlar om att forma sin identitet eller skapa ett sammanhang utanför de man har eller kanske inte har med sig från uppväxten. Men så jag vill prata om det, och innan jag släpper in er rektorer här vill jag vända mig till vår expertgrupp igen och till Paula Urbano. För du har ett exempel på hur man student tystas i högskolemiljö. Ja. Jag föredrar att sitta, hoppas det är okej. Jag har redan ställt mig upp en gång. Alltså hela MeToo-revolutionen, alltså det har ju präglats av personliga berättelser och att man talar då ur... Det blir ju på ett sätt sannare, men också att det ger en... Så att då utgår jag från min egen erfarenhet, men det visar sig att det
ändå är flera som har hört av sig till oss nu när det var offentligt att vi ska delta i det här samtalet med precis samma fråga. Så att jag är ju inte den enda. Men om jag ska inte gå in allt för det blir också sådär, det är känslornas, att känslorna tar över. Så det handlar om att en anmälan som jag ville göra när jag gick i sista året på Konstfack. Jag utbildade 5 år i fri konst och då har man så att man har en lärare per år. Det ser lite skillnad från Kungliga Konsthögskolan där man har då mera samma professor under hela året. Och då kunde jag se faktiskt så här i retrospektiv att det är samma mönster, att jag hade manliga lärare i första och sista året och att jag kände samma typ av jag kände mig förminskad eller ifrågasatt i vilket ämne och vad min konst handlade om överhuvudtaget, på ett sätt som jag inte kände faktiskt från de kvinnliga lärare, professorerna och lektorerna som jag hade. Så att, och då är det sista året, man tänker att nu ska man gå ut och då får man en ny professor. Och det var en rad saker som jag kände, och jag behöver inte gå in på vad det var, för poängen här tycker jag är att jag samlade mod och kontaktade prefekten på skolan och ville då anmäla att jag kände mig illa behandlad. Och det handlar faktiskt inte om sexuella trakasserier, vill jag nämna, för att det är bra att vi har samlat, att det liksom har smalnats av och att det liksom har fokuserat på de erfarenheterna, men alltså sexuella trakasserier är bara ett sätt att, det har ju kommit upp här, att av maktmissbruk eller maktutövning. Det finns andra liksom, härskartekniker eller förminskning och förlöjligande eller så. Så att men då är kritiken att när jag då kontaktar skolans ledning och säger det här, det som jag tyckte att jag ville anmäla då, det var en lista med saker. Tyvärr så är det 10 år sedan nästan nu, så att jag har inte, och det är inte relevant. Och då blev jag då i alla fall av skolans ledning, personalen då, nedtystad. Ungefär som en klapp på huvudet och bara, ja men nu, det är bäst att du har mer att förlora än att vinna på att anmäla. Och vi gör ingenting. Alltså han skrev inte ner någonting eller gjorde någonting av att jag ändå liksom ville anmäla liksom att jag kände så. Och det tycker jag, så kan det inte vara. Och då vill jag läsa upp, för att jag har blivit, alltså vilken infrastruktur har ni konsthögskolor då? För att ta emot anmälningar om kränkningar, rasistiska och sexistiska på era utbildningar. Vad finns det för? För att så borde det inte vara, att en elev som ändå kontaktar ledningen blir nedtystad och att det inte händer någonting. Nej. Och där, om jag ska börja med att svara, eftersom du har gått på Konstfack, så tänker jag att du gjorde ju helt rätt, men du fick fel svar. Den modell som vi jobbar efter, eller de strukturer vi har, det är att man kan faktiskt också gå flera vägar. Och då handlar det om att informera om det. För om man inte får svar eller blir hörd eller lyssnad på eller är bekväm med att gå till exempel till prefekten eller till sin handledare direkt, och i det här fallet kanske det var just handledaren som var problemet, då kan man ju också använda sig av studentkansliet, där det finns administrativ personal som inte är konstnärligt kompetenta utan som står för det där lagen. Eller så kan man gå via studentkåren och få stöd den vägen. Så detta med att det ska finnas flera olika sätt att ta upp frågor i olika forum även inom skolan, det tycker jag är jätteviktigt, just för att det inte ska bli så att man känner att det bara är en stängd dörr. Så att, och sen ska jag säga det också att och det vill jag säga till alla som går på Konstfack som sitter här, att det talas ibland om liksom en anonym låda. Det går ju bara att ta ett internkuvert och skriva till rektor om man känner att man inte har fått gehör. Så det ska finnas flera vägar att gå om man ska ta den här typen av och det behöver ju inte vara så att man har blivit trakasserad, utan att man faktiskt vill föra en diskussion utöver det man känner att man klarar av i det rummet med den personen. Jag ska säga en sak till. En sak som handlar om de här strukturerna och makt. Det stöter jag på hela tiden, och jag vill passa på att säga nu. Ofta så pratar vi om elever.
Vi pratar aldrig om läkarelever eller juristelever. Men just i konstvärlden återkommer ofta det här med elev. Och jag vill bara säga det, vi kan väl bara säga studenter. Våra studenter har ju ofta 4 års studier innan de kommer in på konstskolor. Så vi pratar ju om faktiskt väldigt erfarna och välmotiverade människor. Och det har ju också med det här att göra. Det är ju ni som är framtiden, ni ska tas på allvar. Så det ska inte vara så att man möts av en stängd dörr där någon berättar hur det egentligen ligger till. Men hur kan det vara så på konsthögskolor att lojaliteten inte ligger hos studenterna utan hos professorn från ledningens håll till exempel? Att saker tystas ner. För det har ju flera vittnat om i uppropet och det är inte nödvändigtvis så här långt bak i tiden heller. Sara, vad säger du? Jag tror det finns massa skäl till det. Att man inte vill att skolan ska få dåligt rykte. Att man håller kollegor om ryggen. Att man inte vet hur man är ovan att prata om det här. Vi har ju nu en handlingsgång på skolan. Det är ganska nytt. Det började vi med att fått på plats. Att den satt på plats i september. Vem man ska vända sig till. Och alla vet att vi har ju också skyldighet som skola. Om vi blir medvetna om att det sker trakasserier så är vi också skyldiga att ta tag i det och utreda. Så har ju inte, den vetskapen har ju inte funnits tidigare. Och inför det här samtalet så tittade jag också bakåt hur det har sett ut tidigare. Det finns inga anmälningar om sexuella trakasserier på Konsthögskolan bakåt i tiden. Och det tycker jag säger något om den kultur som är. Därför man vet att när det inte finns någon anmälning så har man inte ett bra arbete kring de frågorna. Maria Lantz, du har skrivit på er hemsida att ni nu omedelbart på Konstfack för in frågor om kränkande beteende när ni tar referenser på ny personal. Det har man inte gjort tidigare helt enkelt. Inte så uttalat. Det finns ju med i rekryteringen att man ber den sökande ge sin syn på intersektionella perspektiv och så. Men just specifikt att fråga referenter om de här sakerna, finns det en historia av, har du upplevt eller har du hört? Det vill vi trycka på. Det har säkert ställts frågor men inte som en särskild fråga. Och jag tycker att det känns jätteviktigt att göra. Därför att i våra akademiska system så är det ju liksom konstnärliga akademiska meriter som gäller, och fler år på en skola gör att du kan söka en tjänst och bli högt rankad på nästa position. Och jag menar att det här är en del av den pedagogiska skickligheten, att det inte ska finnas någon sån här track record. Och det vill jag verkligen att vi ska arbeta eller tänka på och föra in som frågor. Och det syftar ju framåt på ett sätt med nyrekryteringar. Men hur får du reda på vad som sker på skolan nu? Ja, alltså, då får jag ju förlita mig på att det kommer till vår kännedom, alltså prefekter till mig, att vi talar om det, att det finns på de här olika sätten anmälningar. För det är ju det enda vi faktiskt kan göra. Jag kan inte gå runt och tjuvlyssna eller ställa mig utanför en ateljé, utan det här måste hela tiden, vi måste tala om det och också hoppas att det är ett sånt klimat på skolan så att man vågar. Mm. Daniel, du pratade i din inledning om din tid som rektor på Konsthögskola. Hur upplevde du problemen med trakasserier och kränkande beteende? Vi hade massa incidenser. Jag minns inte precis vad vi hade för slags beslutsordning om vem man skulle berätta det för, men det landade ändå hos rektorn som var jag. Jag kommer ihåg mina sista veckor så hade vi ett självmord, en våldtäkt och med polisanmälan. Och det var en sak till som började få mig att tänka att nu ska jag sluta här. Vilket jag i och för sig redan hade bestämt att jag skulle göra.
det var en skola som på något sätt satte konstnären, förhoppningsvis även eleverna, men lärarna i centrum. Och det var nästan vår ideologi att det skulle vara så här. De här konstnärerna är så viktiga, de representerar bara sig själva för de är ett slags genier. Eller de är, kanske det är fel ord, men de är samtida exempel på vad en konstnär kan vara. Kristané, Martha Rosler, Wolfgang Tillmans, det är inga dåliga konstnärer. Men de fick liksom ta ut svängarna. Det gäller ju även vårt museum. Jag tänker lite grann på att vi är en kraftfull megafon, i Sverige i alla fall, här, på vad det är, hur man förmedlar vad en konstnär är och får vara och bör vara. Och vi har nog en lite liknande idé här på Moderna Museet, att konstnären är drottning eller kung. Vi ska alla vara så himla duktiga för att de kommer och då får de göra vad de vill. Om Yoko Ono tar hela Grand Hotels översta etage och betalar det själv så är hon drottning här. Och det gäller Marina Abramovic som hade kunnat knäcka oss ekonomiskt faktiskt. Eller Wolfgang Tillman som vill installera hela natten. Eller en 90-årig Irene Sturtevant. Det här är ju också kvinnliga konstnärer. Eller mycket välkänt queer eller gay konstnär. Alltså det handlar inte bara... Men det är en ideologi om konstnären som får ta ut svängarna nästan hur som helst. Det där är någonting att tänka på. Men alltså det är ju faktiskt något som vi nog måste säga att vi har stått för också. Så att där är lite den här skolan i Tyskland där jag jobbade, Moderna Museet, samma. Konstnärerna får göra liksom vad de vill. Alltså, jag menar inte riktigt det, men det är faran. Ja. Sara, för Sara och sen Sonja. Ja. För att Sonja var ju också inne på det, och hela den här genikulten, det finns ju någonting där som är problematiskt, precis som Daniel säger, att vi ogöder ju verkligen idé om konstnärer som gränsöverskridare i alla bemärkelser, och då blir det mycket svårare, tror jag, att prata om det är övergrepp. Det är ju frihet, vi kan göra vad vi vill, ingen vill vara liksom den här begränsande eller sätta stopp, så att det finns en avigsida på den bilden också. Sonja? Jag måste bara faktiskt säga till er två här att jag tycker att det är lite naivt att på den här frågan om konsthistoriens strukturer svara liksom att ni har ställt ut så här många kvinnor och sen har ni den här ganska individualistiska synen som du precis uttryckte, tycker jag, på konstnären som en drottning. Eller kung. Ja, eller kung. Men i somras till exempel var jag i Köpenhamn och då hade de flera utställningar där som konceptuellt problematiserar deras koloniala arv med anledning av ett liksom århundrade efter att de sålde sina öar som de hade som koloni i Västindien. Och då har de liksom gått in med sådana konceptuella problematiserande perspektiv i sina samlingar och gjort den typen av utställningar. Alltså, det var snarare så jag menade. Förstår du? Visst, det var ett väldigt kortfattat svar och väldigt riktat i och med att jag tog frågan som en genusfråga och ville ta det därifrån. Men naturligtvis så, vi gör inte allt rätt. Självklart inte. Vi jobbar ju också med att försöka analysera vilken värld vi lever i. Det är ju, och vi är människor vi också, fastän vi jobbar här och jobbar som intendenter och som pedagoger och som tekniker och som kommunikatörer etc. Men programmet är ju då ett intendensteam och det är de människor som jobbar här som formar ett program tillsammans med ett antal andra som kommer med idéer och konstnärer också. Så att till en del är vi en bild av den värld vi lever i, men också att vi ändå har en väldig trängtan och en väldig, ska jag väl ändå påstå och hävda, och jag hoppas att några medarbetare som jag vet sitter här kan hålla med mig om det, att vi försöker hålla en diskussion vid liv där vi också verkligen tänker kring vad är konst idag. Titta på utställningen Manipulera världen, kan vi säga mycket om, men vi ska inte uppta tid för mycket om oss. Nej, vi ska inte göra det, för jag vill gå tillbaka till skolorna där jag vet att Sonja också har saker att säga. Det är bra. Vi pratade lite igår om det här med genikulten som frodas på skolorna. Vill du ta mikrofonen igen? Det känns som att jag börjar womansplaina över det här. Men, men jag har ju mest jobbat som
vikarierande lärare på flera så kallade förberedande konstskolor som vi nu börjar kalla för konstnärliga grundutbildningar. Och jag skulle ändå vilja ta upp den eftersom där är ingen representerad här idag. Men det är lite samma varför jag petar på Moderna också. Därför att var finns liksom det första insteget i konstvärlden? Ja, när man är 19 år och söker sig till en sån här så kallad förberedande skola. Och vad möts man av där? Jag har försökt debattera det här några gånger förut, bland annat i Konstakademins serie för 2 år sedan. Alltså det finns ju inga strukturer alls, utan det handlar om att man hela tiden anställt folk. Man utlyser alltså inte sina tjänster. Man anställer sina kompisar och folk som har gått på samma skolor, nästan alltid. Vilket har gjort att det har varit en lärarkår som har varit helt igenom vit och väldigt homogen också i vad för typ av olika konstbegrepp man representerar. Så det här är ju helt galet hur det har kunnat pågå så himla länge. Nu har vissa skolor börjat utlysa för första gången. Och det är därifrån folk då kommer till. Men du har berättat att du har erfarenhet av att ifrågasätta auktoriteter på både förberedande skolor och konsthögskolor. Nej, jag har inte gått på någon förberedande skola själv, men jag undervisar. Men då som lärare? Ja, då har jag hamnat i en del problem för att jag är från. Det ska sägas att många av vittnesmålen kommer ju faktiskt från personal på skolorna också, precis. Inte bara från studenter. Väldigt mycket. Men jag vet inte, det finns flera här som kan prata om det. Var det något speciellt som du tänkte på att du ville att jag skulle säga? Vi kan flytta till Shiva. Ja, jag kan, eftersom att ni också börjat att prata om någonting om annat när ni började presentera. Men vi försöker hålla oss till skolorna en liten stund till. Okej, men då. Jag jobbar ju på Älvsborgsskolan bland annat som i Bohuslän. Och min erfarenhet alltså jag har själv gått på en sån skola. Och min erfarenhet är detsamma. Jag har också upplevt som elev många antydan om sexuella trakasserier när jag gick där. Men jag vill också vill säga att det finns, nu blir jag lite partisk här, men eftersom att jag jobbar på skolan så vill jag ändå säga att vi ändå är delaktiga i att ha tagit fram ett policydokument på Älvsborgsskolan i Bohuslän. Och där vi bland annat har en värdegrundskurs varje år för elever och elever då speciellt. Men policydokumentet gäller både elever och lärare. Och värdegrundskursen är på hösten och det är en uppföljning på våren. Och det ser jag faktiskt ett bra sätt att jobba på. Att man faktiskt följer upp. Och det tänkte jag säga till er. Jag har ingen direkt fråga egentligen. Men Konstfack, när du säger att man kan komma med anmälan. Och vi har också gjort så att man kan komma med anmälan helt anonym. Men hur ska ni följa ni upp? Vad är uppföljningsstrategierna och planerna? Ja, alltså, tänker du nu på studenter eller på hela miljön? På all anmälning som kommer in. Ja, på själva anmälningarna. Alltså de återkopplas ju till den lärare och den grupp där det kommer, alltså där problemet är. Så det arbetet sker kontinuerligt, men det är ganska spännande för just nu så håller vi på att utveckla ett nytt kvalitetssäkringssystem för all undervisning och där kommer det finnas möjlighet att just ta upp de här sakerna också. Och då är tanken att man tar alla kursutvärderingar där man också kan skriva, och de är anonyma, till nämnden och så tittar man på dem gemensamt. Så att systemet ska liksom föda in i sig själv. Så att man hela tiden då också får koll på de här. Så att det inte blir bara en enkät. Ni vet hur kursutvärderingar ser ut. Och så tittar man på den och så, okej. Utan att det här tas om hand. Och det ser jag verkligen fram emot som ett systematiskt arbete. Så att det inte bara blir en fråga i taget. Men jag bara flickar in där. Ni har så många frågor, men jag har många idéer eller tankar kring det här. Och det hade ju varit intressant att ta in folk eftersom att konstvärlden är så som lite inavel. Och så är det bra att ta in folk från andra, alltså kuratorer från andra instanser som har erfarenhet av andra sätt att jobba på och som kan få utifrån blick. Tycker jag är jätteviktigt. Och
Och överhuvudtaget så är det viktigt i alla typer av sammanhang på skolan och så. Jag vet att Musikerförbundet till exempel, de initierade en kurs som gick ut på att 2 psykologer som då gick under tystnadsplikt tog in vittnesmål från på ett företag. Och sen utformade de kursen utifrån det här. Det är ganska smart. Då får man liksom insiderblick, men man går under tystnadsplikt. Jag skulle bara flika in när vi lämnar ämnet. Eller är den här på? Ja. Jag tycker ändå frågan förblir obesvarad på, för att precis som du nämnde, Sara Renius, så har Konsthögskolan inte några uppskrivna fall av sex, att inte, alltså när de här anmälningarna kommer, vad gör man åt att det nedtystas, alltså åt att det inte rapporteras och inte går, det här är ju fall då det faktiskt ändå någon lyssnar och där det liksom fungerar, som du har nämnt. Men problemet är ju att det inte liksom, att det nedtyst, så att det inte blir dokumenterat, och det blir inte, och då blir det inga följdåtgärder eller någonting. Så att det är det som man måste försöka hitta något sätt att man inte ska kunna bli nedtystad då. Alltså det som ska hända om en anmälan. Det som ska hända nu hos oss, nu när vi har ett system, det är ju det att om det kommer en anmälan, och anmäla kan man göra till vem som helst, så att säga, som är personal som man känner sig trygg med. Det kan vara till mig eller till våran HR-chef, att det kan vara ord. Det är också en viktig sak. Därför att jag tror tryggheten i att våga ha någon som man vågar prata med är jätteviktig. Om vi får en sån anmälan, då ska vi utreda. Det kan inte bara ligga, då blir det, och då kan det ju också bli ett personalärende som kan ge. Men sen tror jag också att man måste det här att bryta tystnaden runt det här, det handlar ju om att man på ett mycket mer förebyggande sätt måste diskutera det här öppet på skolorna tillsammans. Därför på min skola så är allting väldigt inriktat på individer och samtal mellan 2 personer, lärare och student. Det här är ju en diskussion som vi måste ha gemensamt, och där man börjar med att väldigt tydligt också markera att det här är inte tillåtet, så här ska det vara. Och sen kan vi börja prata om hur det ska vara, hitta bra idéer. Jag tycker vi har fått jättemycket bra idéer bara här. Men MeToo, det syftar ju egentligen inte bara, hela kampanjen syftar ju inte bara framåt. Vi vill ha en förändring, men den blickar ju också väldigt mycket bakåt. Och det vet jag att du, Sofie, har tänkt mycket på. När du presenterade oss och sa att vi är här och representerar oss själva, så är det ju, det gör vi förstås. Vi är inte talespersoner för den här kampanjen. Även om vi ställer oss bakom den och är del av den på olika sätt, så är inte vi talespersoner för det. Men det finns också det blir också knepigt så att vi representerar bara oss själva. Alltså vi är här idag överhuvudtaget för att det finns generationer av feminister som har försökt säga och lyckats säga det som den här kampanjen säger, men på olika sätt blivit nedtystade, fått sparken, osynliggjorda historiskt. Och precis som det är saker som dyker upp i kampanjen, historiska händelser eller sånt som kanske inte har hänt i år utan tidigare bakåt i tiden. Och det kommer städas upp förhoppningsvis en del bakåt i tiden också. Så tänker jag, hur ger vi cred åt alla dem som har möjliggjort att vi överhuvudtaget har kunnat få det här genomslaget idag? Alltså alla generationer av feminister som har genom tiderna osynliggjorts och tystats ner. Hur creddar vi dem? Vill jag fråga. Isabella kanske? Ja, jag tänker lite på olika saker här. Jag tänkte att en sak är ju att de som är, om man nu ska använda ordet kränkt, för det förekommer mycket, de som är mest kränkta, det är ju de som inte säger någonting. De är ju tysta. Och det är ju ett problem i sig. Man måste ha strukturer för att kunna ta hand om det i ett arbetslag eller i en organisation, hur man ser det. Jag tänker också på att strukturförändringen är ju stressande, och det är ju en sak som gör att det är svårt att få igenom dem. Och de laddar ju så mycket med ångest, oro, utanförskap, isolation. Men hur tar vi hand om de här vittnesmålen som handlar om kränkningar på våra institutioner, fast de ligger 20 år tillbaka?
till exempel? Det är ju, tycker jag, nu sitter jag på 2 stolar, säger vi så här. För jag har ju varit ett antal månader på akademin då. Och det är ju ett förändringsarbete som jag bedriver där. Men jag har ju mycket erfarenhet med mig i bagaget som museichef. Och det är ju ett intressant perspektiv som jag har jobbat med många gånger, därför att där har vi ju belyst historien och plockat fram konstnärskap, frågor, tematiker och också i pedagogiska program alltså lyft de här frågorna och satt dem i samband med nutiden, samtiden. Därför att i ett museum så jobbar man ju så att säga, med historien, med nutiden och med framtiden i sig. Så att det är ju ett sätt att aktualisera alla de här frågorna som är nu och också på något sätt hålla fram dem för folk att varsebli dem och också varsebli det man ser i samtiden exakt nu. Och Konstakademin då, om du tänker? Konstakademin, ja. Jag tänkte lite på det här med, jag pratade initialt det här om tydlighet i en organisation och från ledningen, alltså strukturen och styrningen. Och nu pratar jag ju mer utifrån en tjänstemannanivå eftersom jag är chef då. Och någonting som jag har tänkt på många gånger och jag tänker på det även i Konstakademin, det är ju det här med person och funktion, alltså otydligheten. Och när man har otydligheter i organisationer så blir det lätt så att saker och ting blandas ihop. Och många institutioner kan ju ha kvar rester av detta, att det är personen istället för funktionen som tar hand om så att säga, renommet i det hela. Och jag tror att utbildning, tydlighet i vad det innebär exempelvis att vara en av 152 ledamöter i Konstakademin, det är en väsentlig del. För där tycker jag mig varsna att det finns en del förväxlingar mellan just person och funktion. Sen ska vi vara högt i tak och vi ska tillåta saker. Att det har först ett samtal, men där tycker jag, och jag har varit väldigt tydlig med det också, tagit fram det i förvaltningsnämnden. Vad man kan tänka sig och vad man inte accepterar. Ja, jag tänker mer på just det här med att ge upprättelse. Hur kan institutionerna ta på sig det? Sara? Det är något som man har funderat jättemycket på under de här veckorna, därför de som har vågat vittna har ju tagit otroliga risker. Alltså det är otroligt modigt att våga göra det. Och hur tar man hand om det? Det väcker ju också mycket sår bakåt i tiden. Det ser man ju när man läser. Det är svårt att lyfta fram det här. Genom att fortsätta arbeta. Genom att inte glömma det. Genom att inte låta det här bli ett mediaspektakel som går över om några veckor. Utan se till att det här sättet att tänka kommer in i vårt arbete. Det är bara så. Och det kommer vara jättesvårt. Och det är ju som du säger, det är många generationer tidigare. Det är ju det man blir också förtvivlad över. Att fast vi vet så mycket om det här så fortsätter det ändå. Så att det är fortsätta arbeta med de här frågorna. Se till att de blir viktiga på skolorna. Och våga ta emot de här ändå förslagen vi får om hur man kan ändra. Och våga peta lite i de där vissa heliga kor. Som kanske professor-studentrelationen. Måste den se ut på det här sättet som den alltid har gjort? Kan man ändra? Att vi vågar prova nya saker. Du skriver på er hemsida att ni håller på med en omorganisation. Ja. Kan man tänka sig sådana stora förändringar? Vi håller ju på med en förändring när jag vill strukturera arbetet med på skolan så vi ska få tydligare formella beslutsgångar. Man ska veta vem som tar beslut och men just den här relationen professor, student. Ja, det tycker jag vi kan prata om. Varför inte? Om jag tar det från Moderna Museets perspektiv och tänker kring det här med historia så drar mig till minnes när vi drog igång ett arbete för att verkligen förvärva verk av kvinnliga modernister som verkligen inte fanns i vår samling. De fanns inte. Så gjorde vi det och vi lyckades skapa en ekonomi för att kunna göra det. Vi kunde skapa nya förutsättningar för det vi visar genom att helt enkelt bara placera in en Martha Rosler eller en Popova eller något annat eller någon annan kvinnokonstnärsverk i ett rum. Det är att skapa slags, kan man säga, ändå skruva historien. Men där fick vi också en hel del kritik från alla håll på att historierevisionism, det kan man inte syssla med. Man kan inte vrida historien rätt. Men man kan faktiskt berätta på olika sätt. Och där hakar jag verkligen på och intyga det. Isabella säger så mycket man kan göra genom att titta på det man har och
berätta nya historier och skruva på det och fundera kring det och skapa samtal och så. Det är vår uppgift i alla fall, och där tror jag lite vi kan komma åt det här som ibland finns gömda historier som vi behöver lyfta upp och titta på och säga okej, det här är ju nu också. Va? Är det? Jaha, men vad gör vi åt det? Ja. Så det är ett bidrag vi kan ge i alla fall. Shiva, du vill komma in? Gång när man pratar. Så. Ja, jag tänkte vända mig till Moderna Museet också, för nu så pratar du i och för sig om vad ni kommer att göra så lite, men ni har pratat väldigt lite om vad framtiden, utan vad ni har eller gör. Och jag tänker en fråga är utifrån sett, eller jag tycker Moderna Museet är ganska homogen fortfarande, och det är konstvärlden generellt fortfarande, men hur jobbar ni med att nå ut? Hur jobbar ni med att förändra? Vad har ni för planer? Framtidsplaner? Liksom. Det är en jättebred fråga. Men extremt bred, men ett viktigt arbete som verkligen ligger för oss nu. Verkligen aktuellt, och någonting som ligger säkert bortom den tid som Daniel och jag jobbar här och våra medarbetare. Det är ju faktiskt att konstatera att Sverige är inte en isolerad ö. Vi verkar i världen. Och om man sett det här som ett internationellt museum från början, delvis så är det ju ändå extremt svenskt och västerländskt. Och där har vi ett arbete att göra, att bryta oss ur det här västerländska paradigmet och jobba med alla de konstnärer som finns i världen, också som lever här och nu, just i Sverige. Och där tror jag, där finns extremt mycket kraft att hämta. Vad säger du, Daniel? Ja, det är lätt att få den här känslan av att nu måste vi berätta allt det fina vi gör, och det kan bli lite löjligt. Men det är klart man kan bli besviken om det känns som att vi inte är medvetna eller alls intresserade av en slags postkolonial global värld, eftersom det är någonting vi tror oss hålla på med rätt mycket men tydligen inte får ut bra. Ett museum är ju en samling och en plats där man gör arrangemang av det här slaget eller utställningar. Och vi håller ju på med en ganska omfattande sak som, jag menar, Ann-Sofie och jag kurerar ju så att säga hela museet, inte bara de individuella utställningarna. Vi försöker ju göra ett program som handlar om vår tid och framtiden, och en större värld är någonting vi har hållit på med nu länge. Och då kan man ju lätt hamna i den här lite begränsande idén om att vi bara bjuder in en världsstjärna som heter Gabriel Orozco från Mexiko eller en Talamadani från Iran. Vi måste ju också titta på det svenska konstlivet, vad det nu betyder exakt. Och där är ju slående hur homogent det svenska konstlivet har varit. Att det faktiskt har varit en ö med några få människor utifrån som har tittat på konstskolorna och även tittat på våra egna samlingar, våra utställningar. Men idag, om man visar Lolo Chariné som vi gjorde helt nyligen, eller Meriç Algün som är från Turkiet, så det är bara tecken på att det är ju ingen märkvärdigt att vi gör det. Det är ju självklart, det är ju den nya normaliteten. Där måste vi bli bättre på det. För att jag tror att våran funktion, vi är också en arbetsplats där alla ska veta hur man handskas med kränkande saker eller med trakasserier. Men vår främsta styrka är ju att vara den här plattformen som är lite grann som en högtalare, en megafon där man gör saker tydliga. Så det är uppenbart att vi måste bli bättre på det. Du är inne på något. Följdfråga till den. Ja. Jag gjorde en workshop här för några veckor sedan, och då för ungdomar. Och de som hade anmält sig var ju nästan enbart, alltså 95% tjejer från medelklass och vita. Och då frågade jag, men har ni någon plan för hur ni når ut liksom till andra människor, alltså det som man kallar nya publikgrupper eller så. Och det verkar inte så att de hade det då på den ungdomsavdelningen i alla fall. Så det vill jag fråga er, liksom, vad har ni för plan egentligen? För det är så otroligt viktigt ju. Jag menar, första gången man kommer i kontakt med konst, det är ju för många människor när de kommer hit. Och det är kanske det som får ungdomar att vilja söka sig vidare till att bli konstnärer. Så det undrar jag. Mm. Vi kan säkert göra väldigt, väldigt mycket mer. Men en sak med att vi har en kulturpolitik i Sverige, det är ändå det att vi har ett departement och en minister som ger några klara direktiv. Och sen håller de sig faktiskt väldigt långt ifrån här. Vi jobbar. Men det finns några tydliga saker, och det handlar verkligen om att nå nya grupper. Och där har vi ju olika typer av program för att göra det. Vi jobbar med
ungdomar från andra områden än de flesta av oss som sitter just den här publiken, tror jag, bor i. Om jag gör ett antagande. Vi jobbar med människor som har olika utmaningar. Vissa saker som hindrar dem från att kanske uppsöka ett museum, som att vi hjälper dem att komma hit, för vi tycker det här är en bra plats faktiskt. Konst är någonting som angår alla, och det är en bra plats för att också öva ett språk i väldigt vid bemärkelse. Och det här lägger vi naturligtvis en plan. Vi har någon form, vi ska inte säga att vi har någon 5-årsplan. Det var rätt så hemskt att förestava liksom de som kommer efter hur vi ska jobba, men självklart har vi verksamhetsplanering och går vidare och tänker väldigt och faktiskt lägger rätt mycket resurser, både pedagoger, förmedlare, visare och vår egen entusiasm och engagemang i de här frågorna. Alltså där kan vi bli mycket bättre, men vi är faktiskt, om jag säger själv så tycker jag det är en del av arbetet här. Det är jätteviktigt för alla. Vi är inne på ett ämne nu som vi har varit inne lite grann på. Vi säger, maktfördelning, mångfald i konstvärlden. Vilka som sitter, jag vill lyfta det här till en ledningsfråga, också maktfråga. Om man tittar på de som sitter på höga positioner, som ansvarar för medel och för gemensamma rum och så vidare, så är det en väldigt homogen grupp. Och det finns också en form av alla känner alla kultur. Och tittar man bara på våran panel här, så har flera av er haft samma jobb eller jobbat tillsammans. Daniel, Sara och Ann-Sofie, alla hedersmedlemmar i Konstakademin till exempel. Ann-Sofie, du är nyordförande för Bildkonstnärsfonden efter Sara. Maria, du var prorektor på Mejan innan du blev rektor på Konstfack. Jag har säkert inte koll på alla band, men det är löpeband. Magdalena har jobbat på Jaspis. Jaspis. Ja, det är, ni ser. Får jag säga en sak? Jag är född i Växjö i alla fall. Ja. Nej, det är verkligen inte. Och ännu värre, jag är uppvuxen i Västerås. Ja, nej, men det här är ju verkligen inget ovanligt i konstvärlden, så jag menar inte på något sätt. Jag har själv jobbat med, jag har minst två chefer har jag här. Så det är så. Jag vet inte om man sätter på den här. Hörs jag? Man behöver inte sätta på den, bara prata. Okej, då pratar. Kan jag prata så? Okej, jag håller för mig. Jag vill bara säga att jag gick hit för att jag tänkte att det här var en diskussion om MeToo. Jag hade inte riktigt förstått att det var panelsamtal om MeToo och konstinstitutionens ansvar. Så jag trodde det var allmän diskussion om hur man skulle gå vidare. Så därför när jag bad om mikrofonen så, som väl var, så var det någon som sa titta, läs där. Men det som jag tycker är lite, det blir lite så här konstigt, för att ni som sitter här som är då konstinstitutionerna blir liksom till svars för, det är sånt otroligt tryck i den här rörelsen. Och de här personerna som sitter här får liksom på något sätt någon slags försvars, hamnar i ett läge där de knappt kan liksom, ja, de pratar men det blir lite udda. Och det skulle vara intressant om man kunde ha ett möte med där man kan prata liksom mera, där det inte blir så riktat mot, det blir mera runt. Jag vet inte hur jag ska uttrycka. Jag tror det kommer fler möten. Det har varit, men det kommer fortsätta. Ja, precis. Det var det jag började också säga. Men skulle det handla lite mer om maktstrukturer och institutionernas ansvar? Jag ser det. Okej. Men just nu är det du kommer få ställa frågor. Just nu är det vi som makten. Ligger på dem. Alltså, komma med kommentarer. I det här läget har vi makten, så vill jag bara säga att jag vill bara prata inom oss då. Absolut. Men det är lite hårt för de som sitter där, men det kanske måste vara det nu. För att jag tycker det är bra. Det är ändå vi som har ansvar och möjlighet att förändra. Så den här panelen har bett om det. Nej, men det här liksom maktklustret, eller vad man nu kan kalla det, vad har det för inverkan, eller vad spelar det för roll när vi i ljuset av MeToo? Ann-Sofie, vad säger du? Ett led i detta är att vi sitter här och försöker mötas på något sätt, och det är lite awkward kan man säga, för att använda ett dåligt svenskt ord. Att sitta så här i strålkastarljus och ni är bara en mörk massa, det blir väldigt anonymt så. Men ja, bara en allmän reflektion så där, mänsklig reflektion, det är att makt är ju inte bara att ha, utan det är att
förhoppningsvis, vi ser många dåliga exempel, men jag hoppas och tror att med den här rörelsen och att vi intresserar oss för den och tar del av den, så blir vi varse att vi som har makt, vi har verkligen ansvar. Det vill jag känna att det är personligt ansvar. Det är ju inte bara en roll man spelar, utan man har ju faktiskt ett ansvar. Och det ska utkrävas. Om det inte funkar så... Men om du, Sonja, säger att du fick inte riktigt veta liksom varför du var här och det var bara de här vita bemedlade barnen som kom hit eller tonåringar. Men då har vi nog misslyckats med någonting som är ett led i allt detta som handlar om slags ansvarstagande. Då måste vi gå tillbaka och titta. Var brast det? Kan vi göra det bättre? Hur fortsätter vi? Ge oss inte. Ja. Jag tänker nog mer på det här att faktiskt hålla varandra om ryggen. Ja, du menar det? Ja, just det. Okej, då ska inte jag prata mer. Jag skulle vilja säga någonting som jag kanske tror är viktigt. Vi ser ju likadana ut och det är sant som du säger att man har varit på samma ställe. Men i alla fall för mig så har min ingång i konstvärlden varit verkligen från ett utanför perspektiv. Jag har känt mig väldigt obekväm många gånger. Men just därför så har jag inte gett mig. Och anledningen till att när jag blev uppmärktad och fick frågan om rektorskap och konstfack, så var det just för att jag kände att förhoppningsvis så kan jag göra någon typ av skillnad. För jag känner mig inte faktiskt som en del av ett etablissemang. Och det kanske jag är. Jag kanske har blivit det. Men mitt hjärta är verkligen hos dem som kommer från landet, som kommer från en annan klass, som inte känner sig hemma och har vuxit upp på ett konstmuseum eller läst kanonböckerna. Utan jag har verkligen kämpat för att det också ska kunna få plats för någonting annat. Safir, sen Sara. När våra namn publicerades i Facebook-eventet så är det ganska många som har hört av sig till oss med frågor som de vill att vi ska ställa, och framförallt personer som går på konsthögskola. Och en sån fråga som vi fick idag är: hur undviker ni att män som anklagas för trakasserier får soloshower/privilegier inom era institutioner? Det tänker jag är... Hur undviker ni att män som anklagas för trakasserier får soloshower eller privilegier inom era institutioner? När du säger privilegier, menar du anställning då? Jag tänker att det här är anställningar eller utställningar eller få vara kvar på positioner. Sara? Maria var ju lite inne på det. Det finns ju jag tycker det finns en ganska inte så klok tradition i den akademiska världen när man rekryterar. Därför det är ju så att säga, de akademiska meriterna, och i konstskolor så blir det då hur man är, alltså den konstnärliga gärningen är ju förstås huvudsaken. Och det har ju alltid varit kollegor som rekryterar kollegor, det som kallas för kollegialt inflytande. Och där tror jag det är väldigt svårt att ställa de där frågorna. Alltså där kommer det upp, man är inte så van, det är inte samma sak som någon som jobbar som personalchef ringer och tar en referens och som är väldigt tränad och ställa rätt frågor och verkligen kolla det där. Så där tror jag faktiskt att vi måste börja professionalisera våra rekryteringsprocesser och också våga ta in röster utifrån. Och nu har vi har ju precis fått igenom en ny anställningsordning på skolan där vi ska börja ta referenser och där också våran personalchef ska vara med i rekryteringarna. Men det är ju den här svåra balansen. Man vill ju liksom ha de bästa konstnärerna, och just det här att det är svårt, tror jag, efterforska kollegor. Så det är det man måste bryta och få in de där frågorna utifrån. Det tror jag kan vara ett sätt. Innan jag släpper in någon annan, jag vet att Magdalena Malm, innan så pratade vi just om hur du tror att mångfald är liksom kärnan i det här. Ja, jag tänker att det finns en strukturell fråga som vi inte riktigt har kommit till än. Och det är en sak vad vi visar, vilka konstnärer vi lyfter fram. Men hur vi riggar våra organisationer är ju helt avgörande. Sen jag började på Konstrådet så har jag jobbat med 2 saker. Att försöka få bort alla informella maktstrukturer som fanns där innan. Så mycket det någonsin går. Och det andra jag har gjort är att försöka att rekrytera från både olika bakgrund, vad det gäller var man är född, var man är uppväxt, men också ur klassynpunkt. Vi ska ju nå ut till en jättebred allmänhet, ännu mer än alla andra. Och det är en kvalitetsfråga för oss. Jag säger inte att vi är hela vägen, men vi diskuterar när vi har människor i vår organisation som ställer de här frågorna, som har andra erfarenheter. Då går det liksom inte att gömma maktmissbruk på samma sätt. Och jag tycker att det är en fundamental fråga faktiskt. Det går inte att
säga bara att man visar kvinnliga konstnärer eller att man liksom, utan det är en mycket djupare fråga. Och jag skulle säga att mångfald är också varför kommer det här i konstvärlden och i kulturen? Och för att det finns väldigt många personer som vill väldigt mycket och det finns få möjligheter. Och där tycker jag att den andra frågan är hur hjälps vi åt att skapa fler plattformar? För att det man hör i de här vittnesmålen är ju jag vågar inte säga nej för då tar det stopp och då har jag ingen annanstans att gå. Då tar mitt liv eller min dröm tar slut här. Och därför behöver vi ha fler plattformar. Nu har Kulturrådet precis fått nya pengar för att stödja fria konstaktörer. Det är superviktigt. Jag jobbar för att öppna upp den offentliga konsten så att den ska bli mer relevant. Så det finns många fler plattformar att agera på för konstnärer. Så att jag tycker och jag tycker att hela MeToo har visat på att vi har individuellt ansvar för vår lilla hage, vår lilla verksamhet. Men jag tycker att vi har ett kollektivt ansvar, vi har ett gemensamt ansvar för att fundera på hur skapar vi fler plattformar? Hur ser vi till att om det är ett stopp, fast vi inte vill det, om det är någon som i vår organisation eller någon annanstans hotar med sin makt, då måste vi tillsammans ta ansvar för att det finns andra vägar att gå. Ja. Tack. Jag vill släppa in publiken här. Och jag behöver nog hjälp. Vilken ordning ska det vara? Ja, jag har en mix så jag börjar. Jag är något så ovanligt som en icke-vit person i publiken här. Jag är också elev vid en av våra konstnärliga grundutbildningar. Hej alla som letar efter vem som har micken. Jag har suttit här och lyssnat och kan liksom bara utgå ifrån min egen erfarenhet av de här problemen med maktutövning helt enkelt inom konstinstitutionerna. Och jag har liksom en del samtal här framme om hur många människor hade anmält något slags övergrepp på vilken skola det nu var här. 0. Och då måste man ju fundera på vad ligger det här problemet i? Det finns ett ganska kraftigt förtroendeproblem gentemot de institutioner som jag har haft kontakt med i alla fall bland oss studenter då, som vi nu ska kalla det. Och jag tror att om man ska komma runt det förtroendeproblemet då måste man ju någonstans börja kolla på sin egen historia och se varför har det här förtroendeproblemet kommit upp. Jag känner inget förtroende för att kunna ta upp problem som har att göra med att vara icke-vit och hur de här strukturerna syns i min skola eller på mina tidigare arbetsplatser och visar sig som hinder för mig. Och jag tror någonstans att konstinstitutionerna, precis som Daniel sa, är en kraftfull megafon. Och därigenom så kan man ju fundera på hur tittar vi på vår historia och hur berättar vi om konstvärldens historia helt enkelt. Vem för ens det samtalet? För det räcker inte bara med att titta framåt och säga men vi tar in en kvinna, vi tar in en icke-vit som pratar om det här. För att någonstans så måste man kolla på tidigare oförrätter. Och inte minst inom konsthögskolorna och de grundläggande utbildningarna för att någon av oss som blir utsatta för maktutövande ens ska ha förtroendet att vända sig till institutionen från första början. Och då är frågan ganska dubbel. Hur löser man det? Och vad är viktigast att fokusera på? Ska vi fokusera på de feminister som tystats? Eller ska vi fokusera på att punktera de manliga genier som ligger till grund för de normer som idag bygger upp hela vår syn på vad som är kvalitet redan på konstskolorna? Det behövs ju inte bara ett breddat historiebegrepp inom konsthistoria som fokuserar utanför väst, som fokuserar utanför den manliga myten och som också vågar ifrågasätta den. Det handlar ju också om att låta, vem låter man prata om det här? Vem berättar den historien? Och hur kan det påverka vem som lyssnar? Tack. Vill någon i panelen bemöta kommentaren? Vill du ha ett svar? Eller vill du ha... Ska vi... Ja, jag kan... Ja. Jag kan försöka säga något. Jag tror att du är helt rätt att det finns inget förtroende. Och det beror ju på att skolorna är så slutna. Och om man tittar på min skola då så... Jag förstår nästan inte hur man ska förstå att den finns om man inte har en mamma och en pappa som har gått där. Och det är ju där vi måste börja lite grann och se hur hittar man det. Handlar om den här öppenheten att inte, som Sofia var inne på, vad händer om det är samma människor överallt på samma plats. Det är klart att man också normaliserar viss syn på konst, också viss sätt att bete sig mot varandra. Det är både Dramaten och Konsthögskolan ett bra exempel på.
Sen hur man öppnar, det vet inte jag. Jag tror att vi måste bara väldigt modigt och konsekvent ta in andra perspektiv, se till att få in det i programmet, våga prata om de här sakerna och genom det skapa förtroende. Men jag tror att det kommer ta tid, det kommer inte hända på en gång. Och ofta så märker man att institutioner, så provar man någonting och så blir man inte så här, får man inte det här förtroendet på en gång, då blir man lite ledsen så här, och så sluter man sig igen. Så att det är viktigt att våga vara envis och bara fortsätta. Och också våga vara självkritisk och ta emot kritik. Shiva ska prata om jag tänkte bara säga, det är så lätt att bli nästan katatonisk. Alltså när jag blev tillfrågad att komma hit till exempel. För att det är så mycket, det är så mycket på en gång. Och det är svårt egentligen att ställa frågor till er. Och därför så tänker jag så att det handlar om så djupa strukturer, hierarkier. Och man behöver nog röra om och bygga en helt annan struktur. Alltså de maktstrukturerna som finns, det är ju de som bidrar till att det blir så. Så en annan ordning skulle jag vilja se. Där man också är beredd, dels självrannsakan som chef, man är beredd kanske att ha flera chefer, en plattare organisation. Det vill jag bara för mindre hierarkier. Jag tror att det är faktiskt... Jag har en fråga här borta bara från publiken. Har jag ordet nu? Ja. Jag heter Maria Taube och arbetar här på Moderna Museet just med att nå nya grupper. Och det är de här strukturerna. Hur bryter man sönder dem? Och det arbetar vi med här. Vi gör analyser. Och ett sätt vad vi kontinuerligt arbetar med, det är till exempel, vi har ensamkommande flyktingbarn. Vi har också ensamkommande flyktingbarn som praktiserar här. Vi har också gjort en filial på ett asylboende utanför Örebro, där vi höll igång i alla fall 11 gånger tills det stängde. Men det är vi hela tiden, det är ju det här, vi måste hela tiden samarbeta med samhället. Vi måste samarbeta med bygdeföreningar, vi måste samarbeta med SOS, med kyrkan. Vi har till exempel nu startat upp SFI för kvinnor som är hemma med små barn. Men det går inte att nå de grupperna genom hemsidan, Moderna Museets hemsida, eller en annons, utan det måste man hitta helt nya vägar, och det är ett långsiktigt arbete. Där man Vi ska ta fråga här uppe nu i publiken. Det har blivit så mycket röster från Moderna. Får jag föras? Okej, här, jag har svårt att se, så ni får hjälpa mig med... Anna. Okej, Frida. Då är det henne. Anna. Frida först. Okej, jag heter Frida. Ska bara lyssna. Jo, jag undrar, jag vill knyta an lite till vad Magdalena sa tidigare och också knyta ihop de här två oppositionerna som vi har byggt upp ikväll av utställningsinstitution eller konstinstitution som inte har utbildande verksamhet till den graden, förutom all pedagogik som förstås är viktig, och skolorna som förstås har sina relationer delvis för att i stort sett samma personer rör sig på båda, vilket vi har sett idag, eller som du Sofia markerade. Men jag undrar, om vi ser till de personerna som inte är anställda på en institution, vilket jag tror de flesta i detta rum är, det vill säga verksamma människor som tjänar sin lön och betalar sin hyra men som inte har ett kontrakt idag, så är det, vad jag har förstått de senaste veckorna, en viktig del i den här diskussionen. Delvis för att den här branschen är väldigt informell, där arbeten kan ges på en vernissage eller i relation till en lektor eller en gästlärare eller en klasskamrat, och hur förstås vi får yrken, men även då befinner oss i en ganska osäker bransch där vi kan riskera, som Magdalena sa, just det kanske inte finns någon annanstans att gå. Nej, de ekonomiska villkoren gör det ju väldigt svårt att prata, och man riskerar väldigt mycket. Precis, men då undrar jag nu, eftersom ni sitter här som chefer för olika plattformar och har arbetat på flera än just de ni är på just nu, hur tänker ni kring anställningsvillkoren och möjligheterna för de som inte får
50% kontrakt eller möjligtvis till och med mer, att känna sig trygga i en bransch som då redan, jag behöver inte markera att den är ganska svår att röra sig. Och här är det förstås också viktigt att understryka att om man kanske är väldigt ung och precis börjar arbeta, så är det förstås mycket lättare om man kommer från en bakgrund där man faktiskt redan har ett antal resurser i sitt bagage. Så det knyter kanske också an till det du, Anna, vill haka i det där som har en helhetsbild. Ja, precis. Jag har en helt annan bakgrund. Jag är operasångerska. Jag har varit med i hashtaggen Vi sjunger ut och är nu konstnärsnämndens chef. Och det jag tror, som Sara snuddar vid och som Magdalena pratar om och som du pratar om, det handlar om ett helt nytt ledarskap. Det handlar om att vi måste ha en tillit som ledare för att ni så småningom ska ha tillit till oss som chefer. Det handlar om ett helt nytt, jag är helt övertygad om att det handlar om ett plattare ledarskap. Ett ledarskap som är närmre, ett ledarskap som lyssnar. När du säger att jag kan inte för att de är så långt bort och det är så många, så tror jag vi måste hitta former för att vara nära. Det finns inte längre en ursäkt att vi inte kan se. Vi måste lyssna. Och det är där det börjar. Men hakar det också i det ekonomiska... Vad sa du? En person som är anställd på kontrakt har sällan kontakt med sin chef, och inte minst vet chefen sällan vem den här personen är. Så vi har ett väldigt stort glapp. Absolut. I den här strukturen där man inte längre... Jag har varit frilans i 20 år, jag vet precis vad du pratar om. Ja, jag har varit det sen innan jag fyllde 20. Så att... Det var men sen jag var 20. Ja, förlåt, det var jag också. Men du, sorry, jag tappade det. Men där kan vi se, konstnärsnämnden har ju gjort undersökningar och vi ser ju hur utsatta de frilansande, framför allt de frilansande, och ni är ju det allihop. I min värld är ju några anställda, men hos er är ju de flesta frilans. Det är ju bara några få tjänstemän som har tjänster. 13 000 kronor i månaden i snitt. Exakt. Så att där är problematiken ursprunget för ilskan, för icke-förtroendet. Självklart. Hur vi kommer till rätta med det har vi ju ingen lösning på just nu. Vi har Dorinell där uppe. Ja, nu ska jag stå upp här som en före detta manlig geni. Så här så ser det ut. Om ni aldrig sett en sån, så är jag här stå för det manliga geniet. Men jag är här för att också påminna oss om att problemet är gammalt, precis som ni redan har sagt. Men också omvänt. Alltså nu är hela panelen här bara i försvarsställning, men jag ska snabbt säga bara att Sara Arrhenius redan när hon var chef på Jaspis har faktiskt tagit tillbaka ett stipendium från en manlig konstnär som hade gjort ett kränkande verk. Vad heter han nu? Som hade gjort något sex med lik och gjort vad heter han nu? John Duncan. John Duncan. Hon tog stipendiet från honom. Och jag litar på att när det gäller så agerar folk. Man kanske kan verka lite mesig i den här panelen och sånt. Man kan inte hitta rätt ord. Det är sent på kvällen. Men jag litar på att folk agerar när det gäller. Och som du säger som är nya chef på konstnärsnämnden. Vi måste lita på varandra. Och det är inte bara att kvinnor ska våga gå till dig som chef om de blir kränkta. Utan också männen. Den vita mannen. Egentligen den vita mannen är den gamla juden. Som är helt fritt att hata. Och det är där, förlåt, nu måste jag få säga den här för det är jätteviktigt. Jag har tagit upp här i 20 år. Redan på min tid på Konstfack när Miss Universum stod upp och satte plantetter och sa: är du fett, tjock, medelålders man, välkommen att söka jobb som professor. Hon kränkte den mannen. Han är död. Ingen som gav honom upprättelse. Han som var professor i fotografi och lyft fram fotografer som Annika von Hauswolf och andra kvinnliga fotografer som gör karriär. Han är död och begraven och fått en minnesstund någonstans i Göteborg eller Lund. Vi är alla människor och konstnärer. Förlåt, nu jag ska som sista gubben ikväll. Eller fler gubbar som vill prata? Nej, jag tror det var den enda mannen. Sen vill jag bara berätta att vi ska inte glömma att männen ligger risigt till här om de ska förtryckas av de här maktstrukturerna som skapas nu i revolutionsandan. Tack och hej. Tack. Sara Abdullahi. Tack. Jag vill börja med att säga att judar är inte vita. Det kan jag kanske konstatera. Tack för att ni lyssnar. Och någon här bak tyckte att det riktades en jacuzz mot de som sitter där framme. Det håller jag inte alls med om. Det här är ett samtal. Tack för att ni lyssnar. Och det jag tänker, min första fråga är: vad tänker ni som själva sitter i panelen om konstellationen när det gäller klass, kön och ras? Ni behöver inte besvara frågan, men bara om ni tänker på den frågan. Sen så har jag tänkt på det här med skapande kvinnor. Om man har läst Karin Johannisson, förlåt jag är så nervös. Om man har läst Karin Johannisson så har hon skrivit ganska mycket om hur skapande kvinnor historiskt har stämplats som galna.
Det har lett till våld, det har lett till död och medan männen har blivit genier och de har använt sina diagnoser, men det är en annan fråga. Men det jag undrar är hur ni vill jobba med att låta kvinnor som skapar vara en del av att skapa skapande strukturer. Och då menar jag inte bara vita medelklasskvinnor, för att det är så lätt att skylla på vita män som det onda geniet, men även vita kvinnor från medel- och överklassen har ju ett ansvar i vilka som får jobba med skapande strukturer. Och det här handlar inte om mångfald för mig eller någon kvotering. Det här handlar för mig om konstnärlig kvalitet. Det handlar liksom om att sitter bara samma personer och beställer in konstverk eller tror att skapandet som inte görs av vita svenskar bara finns i utlandet och inte här i Sverige. Liksom. Då känner jag att den blicken inte är konstnärlig utan det är rena antikonsten för mig. Maria Lantz. Nej, men jag är helt enig och jag tänker att det som jag tycker är superviktigt att prata om hela tiden och inte minst vid antagningsarbete och de här bedömningarna, det är att verkligen skilja sin smak från kvalitet. Vi måste vara så pass smarta och kunniga och professionella så att vi kan omfamna det som inte är precis det vi själva gillar. Så att det blir någon sån här smak, ja men det här är ju fint, förstår ni. Och för då upprepar man ju det man själv tycker om. Man gör mer av samma. Utan professionaliteten hos våra lärare, professorer, lektorer måste ligga i att just kunna vara så kompetenta så att man kan se kvalitet i det som man inte själv bara gillar, som är det olika, för det är där kvaliteten byggs. Men då handlar det ju också om att inte så här särskilja, inte tänka så här, men de som, nu generaliserar jag, de som inte är vita ska jobba med populärkultur medan vi som är här, vi ska jobba med finkultur. För mig är det viktigt att den konstnärliga kvaliteten får vara hög samtidigt som att de personerna, de kropparna som jobbar med konsten inte är så här samma personer. Och då tänker jag på den konstellationen som är i panelen. Säger ju någonting om vilka kroppar som jobbar med vilken konst. Och att det är kanske en fråga som man ska jobba mer med istället för att läsa upp listor på kvinnliga konstnärer eller säga att man jobbar med SFI eller att man ger praktik åt, jag vet inte vad var det, papperslösa eller nyanlända, för jag menar praktik är ingen lön. Så jag hade många frågor men kanske är svårt att besvara dem, jag vet inte. Nej. Jag tänkte på Konstakademin. Om du tittar på representation där, hur kommer ni jobba framåt? Ja, man står ju på den grund man står historiskt. Men jag tänker på vad du sa just med det populär och finkultur exempelvis. Det finns ju många sätt att lägga olika perspektiv på konst. Och jag tycker också att eftersom jag nu är på ett ställe där jag hela tiden ser gipsavgjutningar av äldre romerska och grekiska skulpturer, så tänker jag ju väldigt mycket på de stora hjältesagorna så som de tecknades i tecknade serier. Därför att där finns ju epos som är stora, liksom, som bygger på den kunskapen och vidare. Konstbegreppet är ju väldigt brett idag och ska så vara. Vi har ju en struktur som påminner mycket om det som är vid andra konstinstitutioner också. Vi har ett förflutet där företrädesvis naturligtvis män har vi hållit in män. Och så är det, men det är inte likadant idag. Och jag tycker att vi har en väldigt viktig fråga gemensam och det är vår värdegrund. Och värdegrunden bygger ju också på delaktighet, som du sa, tillit. För skapar man tillit och delaktighet i en institution så är det ju också som griper in i alla som man agerar tillsammans med. Och det är en möjlighet att ta förändringens samtal vidare. Jag tar en fråga här uppe i publiken. Hi, I understand Swedish, but I prefer to speak English. So I have a question, like in general, in fact, is how do you intend to address the issues of women of color that face both sexism and racism from men and women in Sweden? And also something I'm thinking about when listening to you all here,
that I think is interesting that you talk about interesting like kids and students, like foreigners, but there, what about people with education that are living here for like a couple of years ago? And I see a very white panel there, so yeah, this is my comment and question somehow. Det har ju pratats mycket i samband med uppropet om dubbelt eller mångdubbelt förtryck. Vet inte, vill någon i vår expertgrupp? Ja, jag tänker jag kan bygga på jättebra frågor och kommentarer. Jag tänker att jag undrar vad vi kommer se för resursfördelning eller en annan typ av resursfördelning i och med det här. Framförallt i och med de intersektioner som finns med sexism, som handlar om klass förstås, som handlar om rasism, som handlar om cis, tvåkönsnormer och så vidare. Och jag undrar lite grann hur pengar kommer att kunna fördelas, hur ansökningar kommer att hanteras för konstprojekt och så vidare. Kommer det vara ett kriterium att ha gått på en konsthögskola till exempel? Som jag tänker att det som uppenbarligen är en viktig plats förstås, men som inte är en trygg plats för många. Och som många kanske har undvikit att gå eller inte känt sig tilltalade att gå överhuvudtaget. Kommer det vara lättare att få finansiering för konstprojekt även för oss som inte har gått en konsthögskola, jag själv inräknad? Ska vi ta konstnärsnämnden? Svårt att svara på än så länge, men vi måste ju titta på strukturerna utifrån det som händer. Och vi måste definitivt ta in alla aspekter som vi redan nu gör. Vi har ju jobbat med jämställdhet i konstnärsnämnden sedan 90-talet och varit sådana här jämställdhetsmyndigheter, jämställdhetsintegrerad myndighet. Så att självklart måste vi ta in de aspekterna som en del av kvalitet. Och jag kan inte svara på idag om det kommer att bli lättare eller så, men jag hoppas verkligen att vi kommer att kunna ta in fler typer av konst. Och då blir det fler typer av människor som berättar olika historier. Otroligt viktigt. Men jag kan inte svara idag. Jag får bara haka på det, en fråga, sen tar vi det. Magdalena Malm, hur tänker du att man kan göra konstpolitik av MeToo? Det var jätteenkelt att svara på. Ja. Nej, men jag tror väldigt mycket på, jag tror att vi måste se de strukturella problemen. Jag tror att som Sara säger att den informella makten, det är där vi ser mest maktmissbruk. Det var någon ledare som skrev att inom kulturvärlden så är vi underdogs och vi vill inte erkänna när vi har makt. Men när det gäller pengar och när det gäller fördelning. Det problematiska är, vi har ju pratat jättemycket om, jag ska inte säga att vi är färdiga alls, utan men vi tänker väldigt aktivt kring de här frågorna och funderar på hur vi kan ta oss an dem. Och där är det så här, man kan ju inte kartlägga människor efter hudfärg eller ursprung eller så man måste hitta andra grepp att jobba med det. Det blir också avigt om man plötsligt har liksom register eller ska göra utfall på de dimensionerna. Så det är inte helt enkelt, vill jag säga. Men jag tror att man kan, jag satt precis och funderade på, kan man tänka sig fortbildningar för konstnärer som inte har gått konsthögskola? Alltså vad kan man tänka sig för andra strukturer om man förstår var grupperna är, vad det är som skapar uteslutning? Jag tror att vi behöver titta mer på de mekanismer som skapar uteslutning, fundera på bryggor in alltså vi behöver vara mer kreativa kring andra typer av strukturer. Jag har en fråga här bakom. Ja, nu vet jag inte, för det kanske är viktigt att stanna kvar där. För jag har tänkt hoppa in på konsthögskolorna igen. Ja. En kommentar. Kort, var det apropå det Magdalena sa? Ursäkta, jag tror jag var före. Jag är ledsen, för jag ser inte någonting. Så att Det är okej. Man behöver inte se mig. Jag ska ställa en fråga. Var är du? Här. Jag tänker spontant att det är något positivt att ha ett sånt här samtal. För man måste prata om ansvar. Och mycket av övergreppen sker på grund av att det är stängda rum och det är inte många som har tillgång till att vara i de maktrummen. Ni som sitter där framme har tillgång till de rummen och
bör då ställas till ansvar för det. Jag har 2 konkreta frågor till er som jag jättegärna bara skulle vilja höra kort hur var och en av er kanske tänker kring det. Den ena, det kommer säkert vara komplicerade frågor, så den ena är: hur ifrågasätter ni era egna maktpositioner? Och den andra är: vad gör ni för att undvika nepotism? Alltså den här rekryteringen av vänner, familj, kollegor, folk som på något sätt redan kvalificerar in i konstvärlden. För vi är många här som har erfarenheter av att stängas ut, antingen på grund av att när du ställer frågor om problemet så blir du problemet, eller det att du med din egen kropp är så pass utanför normen så du liksom inte får, du kan inte räknas in som ett perspektiv redan från början. Yes. Det är ganska kort om tid och det är många som vill ställa frågor, så du får välja vem. Jag tänker att de båda hör ihop med varandra. Ja, så vi kan... Du får välja vem du vill ställa de här svåra frågorna till. I panelen. Den som känner sig manad. Vem känner sig manad att svara på det här? Daniel. Vilka involverar vi? Man kan säga, vi ställer ut konstnärer, vi bjuder in dem till samtal, vi involverar människor på massa olika sätt. Men så kan man ju också jobba här. Och jag tänker lite grann på att trakasserier och saker som är det som vi inledningsvis pratade om, som är våldsammare kanske än vad många hade hoppats på. Vidrigare helt enkelt. Hur jobbar man med det? Då kan jag säga att om vi drar oss till minnes, jag tror Ann-Sofie, jag tänkte lite innan, vad har vi haft för saker här på museet egentligen? Då har vi haft, det gäller ju inte bara våra konstnärer som kommer, ibland är de svenska eller kommer utomlands ifrån, utan det gäller ju vänföreningar, sponsorer. Det kan uppstå så mycket konstiga saker och hemska saker. Vi hade ett fall av absolut rasistiska kommentarer och vi har haft i samband med vernissager och vänföreningar sexistiska eller faktiskt rent kladdande. Och det som vi vill göra här i huset är åtminstone att inge människor känslan av att det är fullständigt tryggt att berätta det här. Det finns flera sätt att göra det och man kan prata med sin chef, man kan prata med... Det finns massa olika sätt att få fram det här. En sak som jag tänker, jag var inte riktigt förberedd för frågorna kring skolor som jag har ju varit jätteengagerad i. Vad som slår mig är att de här hemska sakerna som vi hör om och läser om nu, att de inte har blivit anmälda överhuvudtaget. För att jag kan säga de där, när jag nu bara drog mig till minnes min sista tid och när vi faktiskt hade en misshandel, ett självmord och ett påstånd, eller en våldtäkt av det gällde 2 elever i och för sig, inte en lärare. Alla blev polisärenden. Så jag undrar, varför blir det inte det i Sverige då? Alla blev, så då får man nog, då lyssnar man nog, kan jag säga. Då lyssnar rektorn när man sitter i rättssal eller i polisförhör. Men du tror inte att det kanske kopplar i den här frågan med nepotism som togs upp här? Det kanske är en så liten värld, den här svenska. Jag vet inte, det är en liten värld i Tyskland också, det var ju där jag jobbade. Men det var en kanadensisk fantastisk kille som hade medicinerat så att han dog. Det var 2 japanska studenter där den ena anklagades för att ha blivit våldtagen. Om någon annan vill hoppa in i panelen så får man jättegärna göra det. I att jag bara, den som känner sig manad. Paula Urbano till exempel pratade ju om hur hon blev tystad när hon faktiskt försökte anmäla. Gå till polis. Men vissa saker är inte kriminella, men de är djupt kränkande. Ja, men det är de där fallen minns jag bara. Det är de vi måste komma åt också, tänker jag. Ja. Jag tror att det handlar om att man också normaliserar beteende så att det är knappt som man vågar tänka själv att de är kränkande inom en skolvärld. Därför att det är så slutna världar där man, precis som du säger Sofia, då, det är samma personer, man är ganska överens om vissa värdesystem och det finns liksom ingen utgång. Och till slut är i alla fall min upplevelse som nyrektor på Konsthögskolan att bemötande och sätt att bete sig som inte skulle vara väldigt ovanliga på andra ställen är helt normaliserat. Och det är det som händer när något blir väldigt stängt.
tar en fråga här. Nu när ni är inne på skolvärlden då, så tänker jag, ni två speciellt, kommer det att fortsätta vara tillåtet för professorer och lärare att ha sex med sina elever och studenter? Efter MeToo, kommer det vara okej eller kommer det vara tillåtet att professorer och lärare har sex med studenter och elever? Det här kan ju vara, för det är ju så att det var ju inte det i Sverige förut. Och det är väl på 70-talet någon gång man gör det tillåtet för, alltså, när man inte är på en skola, när man är ungdom längre utan är vuxen, så är det tillåtet att ha relationer mellan lärare och student. Det är väldigt, så är det ju inte på många andra ställen. Idag så skulle ju inte vi som rektorer kunna göra det. Det skulle kunna bli, det är en facklig fråga. Liksom. Vi kan inte hindra människor att ha relationer med varandra. Men det är ju förstås en annan sak än övergrepp och trakasserier. Men får jag bara säga det? Jag tycker inte att det är lämpligt. Men det är vad jag tycker. Men Sveriges universitetslärare och forskares förbund, SULF, i deras riktlinjer står klart och tydligt att sådana relationer inte är lämpliga. Vad det står är att enligt den förordning som finns så får man inte examinera personer som man har relation med. För då är det jävsförhållande. Men det är då inte olagligt att ha en relation, men det är olämpligt. Inte olagligt, men ungefär på samma sätt som det finns pressetiska regler så finns det ju etiska regler för personal de är väldigt svaga i Sverige när det gäller relationer mellan lärare och student. Och det kan man ifrågasätta. Men de pressetiska reglerna är ju någonting till exempel som inte, alltså det här med namnpublicering och sånt, det är ju sånt som hela tiden diskuteras inom journalistkåren till exempel, som finns med en som journalist. Tänker jag, det borde väl jag vet inte, alltså, eftersom jag är ganska ny, det kan bättre Maria, är det här en diskussion idag i universitetsvärlden? Ja, alltså, så här ser det ut. Har man en relation, vad ser det mellan kollega, till exempel chef och underordnad, då får man inte längre vara chef för den underordnade. Och samma princip ska gälla om man har en relation med en student, då får man inte vara hens professor eller lärare. Så jag skulle säga att det stannar inte vid examination utan att man flyttar handledarskapet på grund av precis. Jag har också en fråga här borta. Eller jag har inte en fråga, men jag tycker jag hör frågan ställas om och om igen, men svar hör jag inte. Och det är, hur lämnar makten plats för ny typ av representation? Och där skulle jag vilja säga att de förberedande konstskolorna är ju fantastiska, men också ett problem. Därför att om vi plockar enbart från de förberedande och då får vi inte in det nya, tror jag. Om inte de förberedande radikalt liksom själva gör det jobbet, eller att det blir en större diversitet. Men jag tycker att den där frågan som kom härifrån också är jättespännande. Behöver man ha gått en förberedande, alltså vilken typ av förkunskaper är det vi tittar? Kanske det räcker med så att säga att man har fördjupat sig i en problematik och skrivit om det. Det är ju ett sätt att vid rekrytering av nya studenter öppna för nya uttryck. Andra historier. Vi tar en fråga här. Du har nästan svarat på frågan i väntan på att jag fick ställa den. Daniel, jag läste en jätteintressant intervju med dig i DN där du berättade att en av dina största uppdrag, eller viktigaste uppdrag, är att söka pengar externt från sponsorer och sådär. Och då tänker jag att du känner igen dig i situationen som man är som konstnär, till exempel, att man är i en beroende situation faktiskt. Trots att du är kanske den främsta makthavaren i svensk konst, så är du också beroende av att folk ska ge dig pengar. Så det jag skulle vilja veta hur det känns i dig att vara i en sån situation, och hur det liksom, vilka konsekvenser det kan ha för verksamheten. Det är sant.
att det är en viktig uppgift för ett sånt här museum som inte klarar sig utan extern finansiering av massa olika slag. Det kan vara vänföreningar, det kan vara sponsorer, det kan vara privatpersoner som skänker pengar, det kan vara, vi har flera olika typer av vänföreningar. Där kan det ju finnas beroendeförhållanden och människor som tar ut svängarna så att säga precis lika mycket som vi har en relation till andra institutioner, till konstnärer, till kritiker, till media. Vi är bara lite drygt 100 personer här i huset, och så, eller 120 eller något sånt. Men vi har ju en enorm mängd kontakter som kan vara platsen där det uppstår såna här underliga, obehagliga saker. Och de 2 fall som jag nu minns här från senare år där vi har haft en diskussion om obehagliga kommentarer eller till och med tafsande, det har ju inte gällt vår egen personal eller våra inbjudna konstnärer, utan det har gällt externa. Det har varit vernissager och vänföreningsarrangemang. Jag kan inte dra mig till minnes nu att vi har haft något fall av sexism eller rasism eller någonting sånt här grovt i relation till just sponsorer, som är det du frågar om. Men det är klart att ett museum är kopplat till så många olika system att det kan uppstå mycket mer komplicerade saker än just bara den egna personalen eller den stora konstnären som då kommer utifrån, som jag nu raljerar om lite grann, men som vi har försökt alltid vara öppna mot. Jag vill bara säga en kommentar. Får jag säga en sak där? Fråga. Hur stor del av budgeten består av sponsorer och gåvor? Väldigt liten i procent. Om du tittar gentemot ett amerikanskt eller ett museum i andra delar av världen, så är vi ju väldigt statliga och skattefinansierade. Men ett sätt att uttrycka relationen i pengar är att säga att vi får betalt för hyran och personalen. Allt annat måste vi dra in själva. I det delade ledarskapets namn skulle jag säga någonting också. Och jag skulle säga att det finns en god sida av att vara beroende också. Man kommer ut i sin slutna värld. Därför man måste ha relationer och man måste samtala och man måste faktiskt motivera och man måste tänka och man måste ha en plan. Och det gäller ju alla, så jag tror att det är också någonting som jag tycker är så bra trend, och liksom jag ser en utveckling hos skolorna att man öppnar upp också. Man har öppna seminarier, man inbjuder till diskussioner. Det här är ett ganska slutet rum, ska jag säga. Vi är rätt homogena här. Men vi har alla grannar, vi har alla släktingar, vi alla går och handlar vår mjölk på Konsum kanske och har våra relationer. Och just att vara beroende av andra, det är ett sätt att vara i samhället och världen. Och det gäller för skolor också, lika som det absolut gäller för ett museum som vårt. Jag heter Hilde, jag är masterelev på Kungliga Konsthögskolan. Jag har frågor till Sara faktiskt, och det känns lite olustigt för vi hade ett bra möte igår där vi pratade om de här sakerna. Men idag så har jag fått veta saker som jag inte visste igår. Och du sa, Sara, att det inte har kommit in några anmälningar på sexuella trakasserier. Men jag fick veta idag att det har gjorts anmälningar på våld mellan studenter. Över 10 tillfällen senaste 2 åren. Ja, men det var inte det jag sa. Jag sa jag tittade på just för jag var nyfiken eftersom det har varit många vittnesmål, otroligt många inom MeToo när det gäller Konsthögskolan. Så bad jag vår personalchef att titta om det fanns några personalärenden med anmälda sexuella trakasserier, och det fanns det inte. Och jag ser det som ett uttryck för en tystnadskultur. Ja, jag ifrågasätter inte den biten, men jag skulle vilja gå in specifikt på det här med våldet mellan studenter, för att jag tycker att det absolut hör hit, och det hör till den gränslösa miljön på Konsthögskolan, och att det inte finns någon beredskap när sådana här saker händer. Det är alltså 2 personer som har blivit utsatta för det här, och det är över 10 tillfällen sammanlagt. Och båda de här studenterna har gått till ledningen och har fått höra att de här sakerna har förvisso hänt i skolans lokaler, men de har hänt efter skoltid. Och därför så räknas det som en privat angelägenhet mellan elever. Trots att en professor var närvarande vid ett av de här tillfällena som alltså var efter skoltid. Och då undrar jag varför finns det ingen handlingsplan? Varför gör inte skolan en polisanmälan?
Varför blir inte den våldsamma studenten avstängd eller ens varnad? Och hur ser du, Sara, på att skolan bara ansvarar för vad som händer i skolans lokaler och mellan personer på skolan fram till klockan 16? Allt det där är jättesvåra frågor. Jag vet vilket fall du pratar om och det har ju varit utrett och tror jag vill inte kommentera för mycket, är väl också på väg att utredas igen. Det är en knepig fråga med det här att man har tillgång till sina ateljéer dygnet runt. Därför att som skola, jag är ju arbetsmiljöansvarig. Om det skulle hända någonting dygnet runt så är det alltså väldigt svårt att ta ansvar för det. Och då har vi pratat med Arbetsgivarverket som är dem, och då säger de så här, om ni ger studenter tillgång på kvällen, då är det utanför deras studietid. Då kan inte ni blanda i på det sättet. Jag tycker det är en knepig fråga. Ska man då ha tillgång till... Alltså hur gör vi med det? Därför att det här har ju ändå med skolan att göra när det händer. Så att det är en fråga som vi tittar på. Jag vet faktiskt inte svaret hur vi ska agera där. Jag vill bara tillägga att jag formulerade det så nu för att det var det svaret som kom från ledningen. Men alla de här tillfällena har inte ägt rum utanför skoltid heller. Det vet jag. Och det var någonting mer jag tänkte på. Ja, nu tappar jag mig. Jag tyckte det var ganska läskigt att säga det här. Så är det ju i hela det här uppropet och allt som kommer med MeToo. Vi måste tyvärr avrunda. Jag tycker att det har varit så himla mycket mod och vilja här inne. Även från panelen. Jag håller med om att man har fått... vi måste sluta. Men jag har ett förslag. Vad sa du? Ja, det är fler. Ja, en mening. Ja, hallå? Om uppropet. Ja. Det är ju, alltså vårt upprop, allas här, har ju varit så intersektionellt som möjligt och vänder sig det är inte bara sexuella utan även rasistiska. Och när jag har läst alla de här hemska vittnesmålen så har jag också tänkt, inte för att ta bortom dem, men jag har tänkt att om det här hade varit rasistiska situationer och där jag själv har varit med om det sen jag varit verksam i gått skola och så i 10-15 år, så har det relativiserats väldigt mycket. Så jag vill bara prata om relativisering. Hur gör vi för att inte göra det från och med nu? Och inte bara när det gäller sexuella brott utan även rasistiska, väldigt subtila sammanhang som det sker hela tiden. Att vi måste granska oss själva och försöka förstå vad det är vi säger och gör. Det är så viktigt. Och tack Shiva och tack alla konstnärer. Och tack snälla panelen och hela publiken. Jag har ett förslag och det är att alla de här ämnena som kommer upp, det finns ju så många samtal som vi måste ha. Maila in dem till Moderna Museet eller till mig som chefredaktör för Konstnären, så har vi de samtalen också. Vi måste fortsätta prata. Tack för ikväll.